Så här såg det alltså ut igår när Trump-supportrar stormade den amerikanska kongressbyggnaden. Och det här blev väldigt dramatiskt. Minst 4 personer har dött i samband med de här anstormningarna. Flera personer kallar det här en av de mörkaste dagarna i amerikansk historia. Flera partitoppar inom både demokraterna och republikanerna har gått ut i hårda ordalag och verkligen kallat det här en sorgens dag. Bland annat hörde jag Jeff Flake, tidigare senator från Arizona, som sa att han har varit med om den dagen han var här inne i byggnaden under 9/11. Han var på en uppmärksammad skjutning för 3 år sedan där republikanska kongressledamöter angreps. Och det här var en av de värsta dagarna i hans karriär, sa han. Nej, det är inte ens i sin vildaste fantasi kunde man ju tro att någonting sånt här skulle hända. Därför att för det första så tänker man ju att när det är så här mycket demonstranter i Washington som Trump har kallat dit, så måste man ju ha säkerhet kring kongressen som ju sitter i session och just ska besluta om valet. Och därför är det helt otroligt hur dålig säkerheten var kring Kapitolium. Men det är också så, man har ju sett USA som någon slags föredöme som demokrati på många sätt runt om i världen. Och man trodde ju inte att amerikaner kunde uppträda på det här sättet. Och att en president framförallt skulle uppmana sina anhängare att gå till kongressen och demonstrera emot det här beslutet. Det är ju faktiskt helt häpnadsväckande. Och det är precis som många säger nu, det är ju en enorm skillnad i hur polisen bemöter de här Black Lives Matter-demonstrationerna med hur man har bemött de här människorna som så att säga med våld tog sig in i demokratins vagga i parlamentsbyggnaden och tog över den. Det är ju liksom någonting extremt, och jämfört med hur människor som bara går på gatan och håller plakat och ropar slagord behandlas av polisen under de här Black Lives Matter-demonstrationerna, så är ju det här extrema silkesvantar som man har använt mot Trump-supportrarna.